Sluta, lugna ner. Du och dina jävla kompisar! Jag har ifrån, jag har sagt det flera gånger. Herregud. Han har sagt att jag vill gå då. Vad har du gjort då? De är fan inte klocka! Hej, Emma Derkert, ny jourhavande åklagare. Just, hej. Julius. Är det någon som kan visa mig runt? Ja, visst, gärna. Hej, Emma. Måltips. Ja, just. Det rödhåriga måste ju hålla ihop det. Här ska vi in folk då. Här är förhörsrum. Där och här. Och här. Här har vi apburarna. När låser man in folk här då? Ja, när folk är riktigt dumma. Personnummer? 5-11-04. 11-04. Hej. Vad sa du? Hej, har du sett min kollega? Ja, där inne. Hej. Tror du att du skulle ta det här på allvar? Hej Stefan, jag tar det på allvar. Jag vill pröva hur det känns att sitta inlåst. Det var ett rån mot en närlivsbutik på Söder. Två gärningsmän och en andra stack. Kan du släppa ut åklagaren åt mig? Ja, visst gärna. Killen togs på bar gärning. Han har hotat och använt vapen. Dessutom har han varit riktigt dum sen gripandet. Påföljden blir minst 1 år. Det här får du klara av alldeles själv. Jag heter Emma Derkert och är jourhavande åklagare. Här har du personbladet. Okej, tack. Vad heter du? Det står inte här. Va? Vad heter du? Väpnat rån, våldsamt motstånd vid gripandet. Som du förstår så ser inte det här så bra ut. Jag är tvungen att anhålla dig. Hur gammal är du? 21. Finns det någon anhörig som du vill att vi ska med? Det är du fan i! Ja, ingen risk. Jag kan inte ringa någon när jag inte vet vem du är. Hur är det, va? Du, innehavaren knivskars. De var två, men den andra smet med bytet. Dessutom har vi beslagtagit ett rep som de använt för att binda honom med. Emma, den här mannen har tagits på bar gärning vid inbrott i en bil. Han kastade sig i Riddarfjärden när han försökte fly. Han får vänta lite, Stefan. Gör som du vill. Själv tänker jag gå och lägga mig om jag hittar någon filt. Väck mig bara om du grips av panik. Vem är din kompis? Glöm det. Ska
Bara veta att du inte tjänar något på att hålla tyst. Förr eller senare så får vi reda på vem du är. Och jag har tillräckligt här för att få dig häktad. Jag kommer tillbaka sen. Du, den där Mr. X där borta, hade han något lägg eller plånbok på sig eller något? Nix. Inte så mycket som ett lånekort i biblioteket ens. Ja, du kan sätta upp honom. Ja. Vad hade du väntat dig? Lite information från din sida bara kanske, eller lite hjälp. Lönen är 150% fram till klockan 24.00. Sen så delar man in tiden i 3 block à 2 timmar. Sen räcker det med ett beslut för att få ett block. Det var inte lönen jag menade. Josefsson sa att jag kunde ringa hela natten. Jag gillar inte orättvisa. Jag har aldrig kunnat ringa honom mitt i natten. Nej, det är tråkigt att höra, men det kan väl knappast vara mitt fel. Hur kommer det sig egentligen att du fick aspiranttiden förkortad? Jag vet inte. Jag har arbetat som jurist i 15 år. Det är inte första gången jag öppnar lagboken. Eller jag har livserfarenhet, jag vet inte. Men det var verkligen inte meningen att trampa någon på tårna. Jag behöver din hjälp, Stefan. Vet du vad jag tror? Jag tror att Josefsson tyckte att jag var för gammal, helt enkelt. Daniel, hej! Vad har hänt? Daniel! Daniel. Jag trodde jag hade uppfostrat dig till måttfullhet och insikt. Hur kunde du bli så full? Genom att dricka ohyggliga mängder sprit på en svart klubb. En av mina kollegor håller på med en utredning om svartklubbar. Har du glömt att du skulle hjälpa mig att fixa avloppet? Vet du om att du har en naturlig fallenhet för åklagaryrket? Oh, tack. Jag måste gå strax. Jag har min första häktningsförhandling idag. Varför gick du inte hem istället? Det kan ju inte vara så kul att vakna upp bakfull hos sin mors. Jag minns inte ens hur jag kom hit. Eller varför? I natt kunde jag bott på månen. Jag skulle inte märkt det. Förstår du inte att du gör mig orolig när du säger sådär? Jag har ont i huvudet. Har du Treo? Eller kaffe? Jag trodde inte att studielånet räckte till att festa runt på. Gör det inte heller. Vem har du lånat pengar av? Du behöver inte oroa dig. Fick av farsan. Tack. Du, stanna i taxin så betalar jag. Så hinner du till nästa lektion då. Men jag tänkte inte missa din premiär. Får jag 100 lappen? Vilken 100 lapp?
Ge mig pengarna. Den här unge mannen X, han vägrar att uppge sitt namn. Togs på bar gärning vid ett rån. Med hänsyn till tillvägagångssättet, olaga frihetsberövande och misshandel. Är rånet både planerat och allvarligt? Han gjorde dessutom våldsamt motstånd när han greps. Risken för flykt måste anses som överhängande. Jag anser därför att han bör häktas. Jag antar att polisen försökt fastställa identiteten på vederbörligt sätt. Ja, men det har inte gett något resultat ännu. Då skulle jag alltså vilja veta, bestrider X eller erkänner X brott? Jag har mycket svårt att höra vad du säger, eller också håller jag på att bli gammal. Han säger att han medger att det föreligger sannolika skäl för misstanke om rån och misshandel. Men att han bestrider häktningsyrkande eftersom han inte kommer att avvika. Och med hänsyn till hans ålder och att han tidigare är ostraffad så bör han försättas på fri fot. Du får stanna i häktet. Brottet du begått motiverar häktning. Och det gör naturligtvis också det faktum att vi inte vet vem du är. Huruvida du är ostraffad eller ej har vi bara advokatens ord på. Du ser helt slut ut. Du verkar vara en förhärdad typ. Vinner han något på att hålla käft om vem man är? Nej, han gör inte det. Snarare tvärtom. Om det är en första gångs förbrytelse så ser rätten mildare på det, även om det är ett allvarligt brott. Han kanske är utlänning. Han kanske inte förstår svenska. Nej, han förstår. Han har bara av någon anledning bestämt sig för att hålla tyst. Du hinner till skolan efter lunch. Jag står över det. Hur är det? Är det något som är fel, Daniel? Nej, det är okej. Jag orkar inte gå till plugget bara. Går du hem? Jag har jouren i natt igen. Jag ringer därifrån. Eller vill du gå hem till mig om du vill vara ensam? Tjena. Hallå? Emma åklagare. Hej. Hej. Ja. Va? Mm. Emma Derkert, jourhavande åklagare. Hej. Vi tar helt avstånd från droger, satanism och svart magi. Vi vill bara skrika bort våra hämningar och aggressioner i månskenet. I månskenet? Ja, eller ännu hellre i norrskenet. Brottsrubriceringen är förargelseväckande beteende. Man får inte störa sin omgivning genom att yla mitt i natten eller vara naken om det väcker anstöt. Men vi hade ju faktiskt valt den här platsen noga just för att inte störa någon. Men måste ni vara nakna, det är ju kallt. Vi dansar så vi håller oss nog varma. Och den här seansen tar inte särskilt lång tid. Polisen misstänker konstiga sexlekar. Det är ju typiskt för trångsynta människor att bara tänka i en enda riktning. Vi känner oss som ett med naturen. Befriade. Och månskenet var fruktansvärt vackert den här kvällen. Ja, jag ska titta närmare på det här. Men tills dess måste ni nog avhålla er från de här seanserna. Men får man verkligen inte yla i skogen? Och visst, vi har både allemansrätt och yttrandefrihet. Men man får inte skrämma slag på folk. Okej, okay, då är det den här vägen då. Hej då. Hej.
Finns det inte dårhus för såna där? Kolmården kanske? Och Emma Derkert, åklagare, ska det stå så småningom på dörren. Det är jag som har hand om dig. Så om du gör som jag säger så ska du se till att allting kommer att gå så bra, så bra. Ja, du får Henriks rum. Av Henrik så kan man lära sig ett och annat. Jaså? Han framförde båt i berusat tillstånd och blev tagen av sjöpolisen. Oj då. Så gör inte det. Då får du sparken. Jag hörde att ingen slipper undan tjänstgöringen på böteskammaren. Ska vi inte vänta med den där skylten? Nej, jag ser ingen mening att du med din juridiska erfarenhet sitter och hanterar p-böter. Men förutsättningen för att du ska få stanna här på första kammaren, det är att du fungerar som den åklagare jag sett dig. Ja, det är absolut ingen favör. Snarare en förpliktelse. Allt går via mig. Jag har hand om dina akter, dina tider, när och var du ska någonstans och vilka papper du ska med dig. Okay. Se. Ettan går till mig. Jag bevakar dina telefonsamtal. Ditt nummer lämnas inte ut till allmänheten. Jag fixar utdrag ur olika register, personblad, skriver stämningsansökningar och då behöver du bara skriva på. Du har en rättegång imorgon 9:30, va? Stefan säger att det inte är något svårt mål, men jag vet inte. Killen verkar förhärdad, han vill inte säga vem han är och ändå ser han helt livrädd ut. Ja, det ena utesluter inte det andra. Varför ger du mig det här förtroendet? Jag vet inte riktigt. Ja, utan Elisabeth skulle ingenting fungera. Så det låter som hon skulle kunna ta mitt jobb. Ja, jag måste erkänna att jag tycker om att omge mig med speciella kvinnor. Så? Är inte det riskfyllt? Jo, mycket. Emma Derkert. Ren. Kan ni vänta ett ögonblick? Förlåt, vad sa du? Carlo Renqvist. Ja, okej. Okay. Emma Derkert. Hans Renqvist, Carlos pappa. Har du tid en stund? Ja, visst, hej. Hur fick du reda på att han var här? Ja, jag har ringt runt överallt till sjukhus och så vidare. Till slut var jag tvungen att efterlysa honom hos polisen. Ja, vi kanske har gått på mitt kontor. Ja, tack för det. Tack. Så ni har alltså häktat honom och låst in honom? Ja, men har ni inte tagit någon hänsyn till hans ålder? Jo, Carlo är med sina 21 år ett gränsfall. Att han är ostraffad, det visste vi inte. Det är ju förskräckligt. Det måste vara ett misstag. Han har under vapenhot rånat en butik. Ett misstag är det inte för han togs på bar gärning. Men alltså, han har aldrig haft problem med polisen tidigare. Varför har han inte underrättat mig? Han sa inte sitt namn och han ville inte underrätta någon. Ett brott med straff på lägst ett år leder automatiskt till häktning. Rån är ett allvarligt brott. Hur gick det till? Ja, vi håller ju på att utreda det, men det som är klart nu är att Carlo tillsammans med en medbrottsling med våld tagits in i en butik på Söder. Och innan de tömde kassan så har de slagit ner och bundit affärsinnehavaren. Carlo greps i flykten och den andra undkom. Vem var den andra? Det vet vi inte, ännu. Det är fullständigt obegripligt. Ja, det är bra att du kom hit. Skulle du kunna hjälpa mig så att jag får träffa honom? Ja, visst, självklart.
Jag flyttar över han till ett förhörsrum. Det behövs inte, det går bra så här. Jag följer med in i cellen i varje fall. Helst inte. Hej Carlo. Jag vet att du aldrig haft med polisen att göra. Så det här måste vara väldigt skrämmande för dig. Varför tror du det? Ser jag rädd ut eller? Din pappa är väldigt orolig för dig. Varför vill du inte träffa honom? Vad fan har du med det att göra? Han behöver stöd. Det vore väl bra för dig att träffa honom. Skit i det. Vad fan bryr du dig för? Jag har ju erkänt. Jag ville bara hjälpa till. Ja, men stick. Dra åt helvete. Du tar det lugnt nu. Lugna dig. Okej? Carlo Renqvist har hotat och skadat Jaime Ramirez med kniv på sätt som för denne framstått som trängande fara. Och i samband härmed olovligen med tillägnande för fåt. Olovligen med tillägg. Nej! Hej. Jag har min första egna rättegång idag. Jag vet inte riktigt hur det ska gå. Det sista som händer när jag går hemifrån är att jag tappar en marmeladsmörgås rakt ner på min kjol. Är den för kort? Nej, det är perfekt. Är du säker? Jo, perfekt. Vi ses. Ja, lycka till. Tack. Ja, den tilltalade Carlo Renqvist biträds av advokat Karin Neimert. Åklagare är Emma Derkert. Åklagaren har kallat Jaime Ramirez som målsägande. Finns han här? Ja. Finns det några skadeståndsyrkanden? Jaime Ramirez yrkar skadestånd med 25 000 kronor för sveda och värk samt 100 000 kronor för den skada som hans affärsrörelse drabbats av. Ja, det är noterat. Vill åklagaren börja? Ja, varsågod. Jag yrkar ansvar för rån och olaga frihetsberövande jämlikt 4 kapitlet 2 paragrafen och 8 kapitlet 5 paragrafen i brottsbalken för Carlo Renqvist som kvällen till den 14 april 1996 tillsammans och i samråd med annan maskerad trängt sig in i Jaime Ramirez butik på Västgötagatan 16. Hotat och skadat Ramirez med kniv på sätt som för denne framstått som trängande fara. Och i samband härmed olovligen med tillägnelse uppsåt. Tagit bland annat en växelkassa om 1200 kronor samt cigaretter. Ramirez har också blivit berövad friheten innan de avlägsnade sig från butiken genom att bli bunden till händer och fötter med ett rep. Det var en ganska yvig gärningsbeskrivning, men jag tror vi förstår vad åklagaren menar. Då vill jag veta, förnekar eller erkänner du? Carlo erkänner medhjälp till rån, men i övrigt förnekar han. Vill åklagaren börja ställa frågor? Kan du med egna ord berätta vad som hände den här kvällen? Vems idé, eller var det din idé? Att råna den här affären. Vems idé var det då? Skiljer du på din kompis? Vilken kompis? Det finns ingen kompis alltså. Finns det då heller inget rep trots att vi tagit i beslag och ingen skadad affärsinnehavare trots att han sitter där? Med det här repet har ni bundit Jaime Ramirez efter att ni knivskurit och hotat honom. Ni hade huvor på er för att inte bli igenkända. Det visar att ni hade planerat det här rånet. Visste ni dessutom att han skulle vara ensam i affären vid den här tidpunkten? Att han hade dagskassan i butiken och att det saknades larm?
Ja, ska vi förstå den här tystnaden som att du inte tänker svara på några frågor? Carlo kan inte svara på de här frågorna just nu. Han mår inte så bra. Han har drabbats av migrän. Om du vägrar svara på åklagarens frågor så förvärrar du situationen för dig själv. Du ska få en chans att bota din migrän till imorgon. Jag hoppas att du förstår att det är ett undantag. Vi tar vittnesförhöret istället, men först har vi 10 minuters paus. Carlo, vad är det som pågår här? Titta på mig. Jag behöver gå på toaletten. Ta det lugnt. Man kan ju tiga sig till sina 12 månader om man vill. Nej, nu måste jag gå. Oh, vad gör ni här? Vi skulle egentligen vilja käka lite lunch, men jag är nyfiken bara. Jag menar, det är ju delvis lite mitt fel att du är här. Jag är så nervös. Nej, det märks inte. Fast det vore lite bättre om buset behagar prata. Jag vet inte vad jag ska tro när han tiger hela tiden. Ursäkta. Kan jag få tala med dig ett ögonblick i en rum? Ja, visst. Tack. Ja. Jag är hungrig. Du är jämt hungrig. Är det någon som har skrämt min son eftersom han beter sig så här? Nej, naturligtvis inte. Men situationen i sig är ju skrämmande. Du vill gärna sätta dit honom, va? Jag tycker att du ska lyssna på mig nu när jag säger att det här är inte alls den Carlo jag känner. Han skulle nämligen aldrig kunna begå ett rån. Därför att min son är nämligen en vek, ambitiös, begåvad pojke. Dessutom är han väluppfostrad. Han har fått lära sig att svara på tilltal till exempel. Han har rånat och knivskurit en affärsinnehavare och han greps på bar gärning. Ja, men han har naturligtvis hamnat i dåligt sällskap. Det är väl den andra som har planerat alltihop. Carlo har fått lära sig att göra rätt för sig och betala sina skulder och så vidare. Det vore ju bra om vi fick höra det här från Carlo själv. Skulder, har han skulder nu eller i allmänhet bara? Han har vissa skulder, ja. Men han har ju framtiden på sig att betala dem, så vill han inte hamna i fängelse då förstås. Dessutom vill jag poängtera att Carlo har alltid skött sig exemplariskt. Han måste ha fått en blackout helt enkelt. Vi får ju höra vad affärsinnehavaren har att säga om den saken. Ja, men han är ju uppskakad just nu. Hans vittnesmål får man väl ta med en nypa salt, inte sant? Vem är han har skulder till? Hör nu här. Jag är diplomat. Du kanske du förstår själv vilka konsekvenser det skulle få om min son dömdes för rån. Jaime Ramirez, är det rätt uttal? Ja. Jaime Ramirez vittnar inte under ed eftersom han är målsägande. Behöver du tolk? Nej, det går bra, tack. Vill åklagaren börja ställa sina frågor? Känner du igen någon här i salen? Ja. Vem? Han. Kan du berätta varifrån du känner igen honom? Han drönade min affär, skurit mig, tvingar mig ner på golvet och bundit mig. Måste ha varit en mycket obehaglig upplevelse för dig. Ja. Fortsätt att berätta vad som hände. Han viftade med kniven. Hans kompis skrek åt mig att jag skulle ta fram mina pengar. Men det gjorde inte jag. Och då bröt de upp kassalådan och tog alla mina cigaretter. Vem av de två var det som förde befälet? Det var hans kompis, men de hotade mig bägge två. Det var han som skurit mig i handen. Din affär har varit stängd sedan den här dagen. Ja. Jag går till läkaren varje dag. Jag vågar inte vara själv i affären. Jag har inte råd att anställa någon. Tack. Ja, har advokat Neymert några frågor att ställa? Ja, tack. Jaime... Har jag uppfattat dig rätt om jag påstår att det hela gick oerhört snabbt? Det gick snabbt. Men hur kan du då vara så säker på vem av rånarna som skar dig? De var ju båda maskerade. Men jag är säker. Men hur kan du vara så säker? Men jag är säker, det var ju han. Ja, men det var väl fantastiskt. Det låter ju helt otroligt. Hej, jag sökte åklagare Emma Derkert. Ja, längst bort i korridoren. Dörren utan skylt. Tack. Nej, det var inte till dig.
Jag la inte ner allt för stora ansträngningar på det här. Det finns inte så mycket tveksamheter att tala om. Jag menar, killen tog sig på bar gärning, så att det mesta gjordes ju som sagt på telefon. Men när vi fick klart om hans identitet så körde jag i alla fall en rutincheck. Och det enda jag fann var en betalningsanmärkning på ett lån. Mm-hmm. Och hur stort är lånet? Nej, ingenting alls. Det var reglerat. När jag pratade med banken så var det betalt med ränta och allt. Så att jag tog aldrig upp det i utredningen. Häromkvällen pratade jag med några killar som är medlemmar i en vargsekt. De dansar nakna i skogen och ylar mot månen för att avreagera sig. Du kanske skulle pröva det istället för att supa dig full. Så där håller vi på med i skolan. Det är inte alltid det hjälper. Men då hjälper han i problem i skolan? Mm. Vad är det som är fel, Daniel? Du vill inte att jag frågar. Va? Du? Vad tror du kan få en kille i din ålder med stadgad bakgrund att plötsligt göra en sån sak som att råna en butik? Jag vet att det är så plötsligt. Varför han är ostraffad behöver inte betyda att han är oskyldig. Jag har haft massor med kompisar som begått brott. Aldrig upp dit. Knarkar. Har du aldrig berättat om? Nu skulle du bara oroa dig till döds. Bättre att dränka depressionerna i sprit. Ibland är man deppig. Det är en mänsklig rättighet. Är det för att pappa och jag har skilt oss? Det är därför jag dricker. Gick du på det? Där har ni kommit in på dagtid med full bemanning här. Ja, jag vet det, men jag måste tala med honom. Han ska upp i rätten imorgon. Tack. Hur är det med migränen? Va? Är det för att jag är åklagare som du vägrar prata med mig? Du gör ju bara värre för dig själv genom att tiga, förstår du det? Rättegången fortsätter imorgon. Tänker du tiga då också? Det var inte meningen att göra någon illa. Vi blev skraja och då blev han också skraja. Och så började han vifta med armarna och då skar han sig. Ja, vad var det ni var rädda för? En ensam person? Jag bad faktiskt om ursäkt. Jag gav honom min näsduk för... Så att han kunde vira den om handen. Jag förstår inte varför du har gjort det här. Man har gjort en rutinkoll på dig. Noll, inte en fortkörning, ingenting. Jo, det enda som fanns var en betalningsanmärkning på ett lån i SE-banken. Ett lån som var betalat men som hade haft en tobaksaffär på Vikingagatan som säkerhet. Min pappa förbjöd mig att ta studielån. Han ville att jag skulle finansiera mina studier genom att arbeta. Så jag köpte en tobaksaffär. För att kunna göra det så var jag tvungen att ta ett lån. Men tobaksaffären gick inget bra, så jag var tvungen att sälja den med förlust. Ja, så du förlorade en hel del pengar. Det kan du göra fan på. Och vem hjälpte dig med det här lånet i banken? Vadå hjälpte? Ja, du var väl tvungen att ta ett nytt lån för att betala det gamla. Vad är du ute efter? Jag försöker reda ut det här. Det är för sent för det. Du lånade pengar av din pappa. Hur mycket pengar var det? 56 000. Och enda sättet för dig att betala igen till din egen pappa var att låna en butik. Men jag har inga pengar. Jag har inga inkomster. Skulle jag ta ett lån från banken för att betala banken?
skulle tala till din förmån om du berättade precis det här i rätten imorgon. Fattar du ingenting? Jo, jag tror jag förstår en hel del. Jag tror det skulle kännas lättare för dig om din pappa inte satt i rätten imorgon. Om jag gör ett försök att hålla honom borta från rättssalen, berättar du för rätten varför du har gjort som du har gjort? Han skulle aldrig gå med på det. Du känner inte min pappa. Men om... Va? Då säger vi så. Jag ska se vad jag kan göra. Men det blir nog svårt. Jo, men jag tyckte det var värt ett försök. Visst. Då ses vi om några timmar då. Hej. Sätt dig. Vet du om att Daniel har supit sig full på en svart klubb i helgen med pengar som han har fått av dig? Han har inte fått dem, han har fått låna dem. Dessutom har jag gjort klart för honom att han inte kan mjölka mig på mer pengar om han super upp dem. För övrigt, han är faktiskt myndig. Fri att göra som han vill. Ja, men vet du vilka han har umgås med? Har du träffat dem? Ja, det har väl du med. Det är inget fel på dem. Nej, men något fel är det. Han är inte lik. Han dricker, han vill inte prata om vad det är. Jag kan inte nå honom. Hörru, Emma, nu pratar du om den där Carlo, eller vad han heter, inte om Daniel. Blanda inte ihop de två. Så här är det. Han är olyckligt kär. Och hur vet du det? Han har berättat det för mig. En tjej som går klassen över honom. Fast jag tror att det är lite bättre nu. Det är sånt man måste gå igenom. Och varför berättar han inte det för mig? Han vet hur orolig jag blir. Ja, men ibland pratar han med mig, ibland pratar han med dig. Så har det väl alltid varit. Jo, det har du säkert rätt. Jo, jag talar med honom i telefon och han anser att du begår tjänstefel om du försöker hålla honom borta. Hans Renqvist anser att han behövs vid sin sons sida. Har du verkligen försökt att övertala honom? Jag har försökt. Och? Men han kan ju ha kommit på andra tankar. Jag har lite så hoppas det. Det spelar väl egentligen inte så stor roll. Vad menar du med det? Både du och jag vet ju att Carlo hamnar bakom galler i alla fall. Jag är ledsen, jag är lite sen. Okej, då går vi in och bara. Skönt att migränen har gått över. Varsågod. Kan du för rätten berätta varför du rånade den här närlivsbutiken? Det var naturligtvis dumt. Men jag behövde pengar. Och vad skulle du använda de här pengarna till? Jag har en del skulder som... Jag hade en tobaksaffär som gick omkull. Så jag har lånat pengar som jag måste betala tillbaka. Och varför bestämde du dig för att råna en butik? Du har ju aldrig gjort något liknande tidigare, eller hur? Jag såg ingen annan möjlighet. Åklagaren kan fortsätta. Den här affären som du nämnde tidigare hade du skaffat för att finansiera dina studier, eller hur? Därför att din far inte tyckte att du skulle ta studielån. Du är skyldig din pappa drygt 50 000 kronor. Pengar som enligt en överenskommelse skulle varit betalda för... Ja, för över en månad sedan. Du har fått lära dig att alltid betala dina skulder. Och nu vågar du inte fråga din pappa eller någon annan om hjälp. Stämmer det här? Tack, det är allt. Ja.
Har advokaten några frågor? Nej, det behövs knappast. Det jobbet har ju åklagaren skött åt mig. Carlos pappa handlar bara i enlighet med vad han anser vara rätt. Då borde man inte kunna yrka på skyddstillsyn eller villkorligt? Du kan yrka på vad du vill, det är ditt mål. Men rätten kommer att tro att du har tappat koncepterna. Den här killen ska ha sitt straff. Ja, men så 21-åring är han ett gränsfall. Har du glömt bort att det finns någonting som heter likhet inför lagen? Det är därför det finns straffskalor. Men Carl har gått över gränsen. Han ska minst 1 år. Det råder ingen tvekan om Carlos inblandning eller delaktighet. Istället handlar det om hur allvarligt det här brottet ska bedömas. Mellan 18 och 21 år brukar mildare domar utdömas eftersom fängelsestraff anses försvåra återanpassningen. Samtidigt ökar grupprån av ungdomar. Carlo har gått över gränsen. Rånet var planerat och han har använt vapen, och man kan inte bortse ifrån den psykiska skada som Carlo och hans medbrottsling har tillfogat affärsinnehavaren. Men eftersom det framkommit att Carlo befunnit sig under stort tryck och handlat mer eller mindre i panik, så överlåter jag denna bedömning åt rätten. Är det verkligen allt åklagaren har att säga? Ja. Ja. Herr ordförande, får jag yttra mig här? Om det har med målet att göra så varsågod. Herr ordförande, min hustru och jag skulle med mycket kort varsel kunna flytta utomlands. Jag har redan hört mig för om möjligheterna att få arbeta på en svensk ambassad i ett sydamerikanskt land. Avsikten är då att Carlo flyttar med och fullföljer sina studier där. Han kommer att bo på ambassaden med oss, sin familj, och han kommer att övervakas av mig personligen. Carlo behöver komma bort från sitt nuvarande umgänge som har förlett honom till allt det här, men ett fängelsestraff skulle naturligtvis förstöra livet för hela vår familj. Tack för ordet. Ja, tack. Rätten beslutar om kort överläggning. Dom eller annat beslut kommer att meddelas. Jag ber alla vänta utanför. Empati med den tilltalade är en åklagares viktigaste egenskap. Men den får inte hindra henne att utföra sitt jobb. Att överlåta bedömningen åt rätten så här, det är att blotta strupen. Ja, det innebär att du sympatiserar med en mild dom. Eller till och med ett frikännande. När jag anställde dig så såg jag en människa med både empati och omdöme. Kanske hade jag fel. Men jag hyser fullt förtroende för Wallin. Ja, nu ska jag åka hem och ta mitt efterlängtade heta bad. Det är inte så lätt som man kan tro. Det blir bättre nästa gång. Hej. Pratar ni också om mig? Nej. Får jag en utskällning nu, domaren? Nej. Är du säkert? Absolut. Men kjolen är för kort. Ju svårare fall, desto kortare kjol. Vem har sagt det? Dostojevskij. Rätten har beslutat att döma dig till 2 års fängelse. Du ska också betala 15 000 kronor i skadestånd för sveda och värk till Ramirez. Samt 30 000 kronor i utebliven arbetsinkomst. 300 kronor ska gå till brottsofferfonden. Överklaget av domen ska vara rätten till handa inom 3 veckor. Har du förstått domen, Carlo?
Ja. Det du har gjort är mycket allvarligt. Jag hoppas att du förstår det. Hoppas att det är sista gången du hamnar i en rättssal. Att det är ett helvete. Stefan säger att man kan upprätta en polisanmälan på pappan. Det är allt man kan göra. Daniel, kom. Du, apropå något helt annat. Du vet att jag tycker om när du pratar med mig. Även om du har problem eller är olycklig eller vad det än handlar om. Den här gången passade det bäst att snacka med pappa. Det är lugnt nu. Hon var ändå inte min typ. För ung. Omogen på något sätt. Nästa gång ringer jag dig först. Jag lovar.